Jag hoppas lunchen har varit gott och samtalen har varit givande. Jag har haft många givande samtal med många olika människor som jag inte hade träffat förut. Det var jättekul och jättegivande. Så det är roligt. Vi har en jättespännande eftermiddag framför oss. Snart ska jag presentera Robert. Och efter detta då kommer vi få Anna och Johanna från SKL. Och efter det, om allting går i lås, kommer Peter Kolberg från Skolverket att prata också. Sen blir det lite fika. Och sedan kommer vi att avsluta med två paneldiskussioner. Den ena på ett nationell nivå och den andra mer på en leverantörsnivå. Bra, men då lämnar jag över ordet till Robert Sundin från Skolfederationen. Välkommen Robert. Tack Tony. Jag kommer från Skolfederationen och jobbar på Internetstiftelsen i Sverige och jobbar då med Skolfederation och Sambi som är Skolfederations motsvarighet för vårdsektorn. Idag tänkte jag berätta lite grann om status, var står Skolfederation idag och vilka är de mest aktuella utvecklingsområdena, de som vi jobbar mest intensivt med idag. Vi börjar lite med statusen här och tittar vi på medlemsantalet idag så har vi 204 medlemmar idag. Utav dem så är det 111 kommunala skolhuvudmän, 25 friskolor. Och det här tycker vi är väldigt roligt. Det är en bra utveckling. Vi är stolta och glada över den på många sätt och vis. Men samtidigt kan inte jag låta bli att tänka så här. Skolfederation, det är ingen produkt, det är ingen tjänst ni går in och använder. Ni går inte in i någon portal eller liknande, utan vi jobbar ju med standarder. Vi jobbar med infrastruktur. Och 2011 så formerade man Skolfederation i SIS, alltså Svenska standardiseringsinstitutet. Och vi har SKL med där, vi har Skolverket med och många andra aktörer. Och nu pratar vi om att rulla ut nationell infrastruktur. 111 kommuner, 290 har vi i landet. Det är nästan 180 som saknas. Det tycker jag är ganska dåligt ur det perspektivet. Så att, fantastisk resa. Det har hänt väldigt mycket, men jag tycker det finns mycket kvar och det borde hända. Det här, vi kan inte prata om nationell infrastruktur när vi har kommit mycket längre än så här. 63 tjänsteleverantörer. Jag tänker inte räkna upp alla här. Tittar vi på resan som har varit så drog det här igång. 2011 formerade man Skolfederation. 2012 började man bygga den här lösningen och faktiskt dök upp en medlem där. Det är inte jätteroligt att vara medlem nummer ett i en federation, kan jag berätta, så all cred till den medlemmen. Tittar vi på 2013 så ska det är mycket cred till de medlemmarna också, för att när man klev in här 2013 då var det nog inte många som riktigt visste hur skulle man göra det här och det fanns inga färdiga tjänster för det här, utan det var väldigt mycket ställningstagande. Federationen är viktig, vi behöver ha den på plats, vi kliver med i federationen för att visa vart att det här är någonting som behövs. 2014, där såg vi en hel del testverksamhet. Man började labba, koppla upp grejer, testa hur det här funkar. Och 2015, där kan man säga att där såg vi verkligen det här komma i produktion och börja användas på riktigt. Och sen har ju den här, sen har det skalat iväg ganska linjärt sedan dess. Vi har pratat mycket om att Skolfederation ska vara smal, den ska vara grund, den ska inte försöka lösa alla problem. Det är definitivt inte en produkt som liksom kliver in och tar ägarskap över användardata eller något liknande, utan det är verkligen standarder, infrastruktur. Men det tar inte stopp där. Det slutar inte med den här inloggningen. Vi vet att det är mängder med problem som behöver lösas och vi vet också att det saknas standard på väldigt många områden. Så att vi jobbar vidare här med ett antal aktuella då utvecklingsområden. Men innan jag går in på de här utvecklingsområden så tänkte jag köra lite så här handuppräckning, för allt är så roligt. Hur många här var det som hade nytta av någon standard på vägen hit i morse? Ja, ganska många. Jag vågar lova att ni har nog använt tusentals standarder eller haft nytta av tusentals standarder på vägen hit. Standard är rätt viktigt. Det där brukar vara så här. Alla vet vad det är, va? Två hål i väggen har ni hört talas om. Jättepraktiskt att jag kan använda min mobilladdare hemma och jag kan ta med den till grannen. Och har ni tänkt på att det är precis samma avstånd där mellan de där hålen i väggen så den passar? Inte nog med det. Den brinner inte upp när jag stoppar in den där, för man tänker på det här med spänning och ström och allt sånt där. Och när saker verkligen blir standardiserade,
då tar utveckling fart på toppen av det. Därför att standard hänger väldigt mycket ihop med någonting som Tony har pratat mycket om här och flera andra, förändringstakt. Hur många här inne har jobbat liksom med standardiseringsarbete eller varit liksom inblandad i standardiseringsarbete? Ja, det är några stycken. Hur många av er som har jobbat med standardiseringsarbete tycker att det går snabbt att jobba med standardiseringsarbete? Nej, det var ingen. Det är ganska trögt, det tar lång tid, man håller på och nöter de här standarderna, och man, hur får man de här att flyga? Alltså, det jobbet är mycket man ska ta hänsyn till. Men fördelarna kommer när standarderna är etablerade, när de väl finns på plats, för då kan man bygga produkter, tjänster på toppen av de här standarderna, och sättet man konkurrerar på är genom att vara bäst på standardtillämpningen, inte genom att liksom bygga inlåsningseffekter och sådär. Så att vad vi försöker med i Skolfederation är helt enkelt bygga det här paketet av standarder. Först och främst, Skolfederation är ju nästan 90% standarder. Sen finns den här infrastrukturkomponenten också, som också behövs för att hålla ihop det här ramverket av standarder. När vi tittar på standarder så tycker jag ofta att jag hör att man missbrukar det här standardordet lite grann. Jag har inte hört det så mycket i skolsektorn, men det är väldigt vanligt att man hör någonting som kallas för standardsystem. Jag kommer från telekomsektorn, och ofta när man byggde lite, skulle ha lite koll på sina ärenden och liknande, så kanske man snickrade ihop något ärendesystem eller byggde någon liten plattform. Och så var det någon som tyckte att det där ska vi inte hålla på med, för det finns ju standardsystem. Och när man säger standardsystem så menar man väldigt ofta raka motsatsen till standarder. Det vill säga något proprietärt system som har byggt in en massa funktioner i ett system. Och så förväntas alla använda det här systemet, och det kallas för standard just därför att det är så utbrett. Det är ju inte ett standardsystem, det är raka motsatsen. Vad man vill uppnå är inte den här svarta monoliten när vi stoppar in saker och inte vet vad som händer. Utan vi vill kunna bygga vårt eget pussel, stoppa in de moduler vi behöver, byta ut just en enskild modul mot en annan leverantör om vi tycker att den här inte är riktigt bra. Och för att det där ska vara möjligt så behöver det väldigt väl vara definierat hur pratar varje sån här modul med varandra. Vilken information är det vi ska utbyta, på vilket format och så vidare. Resan dit, den är längre. Det är tungt att bygga de här standarderna, det är ganska mycket arbete, men om man väl får dem på plats, det är då vi får fart på det här ekosystemet. Och det är det vi jobbar med rätt flitigt. Men Skolfederation, då pratar vi skolsektorn. Och vi får inte heller ha skygglappar på oss och tro att vi kan prata bara skolsektorn. För när vi tittar på våra medlemmar här så har vi 111 kommuner. Och skolhuvudmän är väldigt ofta kommuner. Kommuner jobbar inte bara med skolan, utan det finns flera andra sektorer man är berörd av. Och man måste liksom förhålla sig till flera andra infrastrukturer. Och tittar vi bara på federationer så ser vi att det finns en mängd andra federationer som kommuner har, och kommer ha eller måste ha en relation till. Och det är ganska tacksamt om de här federationerna har tänkt på att bygga saker på likartade sätt, använder samma standarder, tillämpar dem på ungefär samma sätt, bygger en infrastruktur som är ungefär likadan. För då kan vi få lite fina effekter. Ett exempel på det som jag tycker är kul att lyfta, det är Edugain. Hur många här inne känner till något som heter Edugain? Några. Hur många känner till Svamid? Hur många känner till Sunet? Ja, det var många. Svamid är ju Skolfederations motsvarighet i universitetsvärlden, och de har funnits längre än vad Skolfederation har funnits. Och man har tittat på, när man byggde Skolfederation så sa man i princip, gör en kopia av Svamid. Och motsvarigheten till Svamid finns runt om i hela världen. Och alla de här federationerna har byggt sina federationer på samma standarder, implementerar dem på ungefär samma sätt, och till sist har man kunnat konstatera att vi enas om lite attribut, och sen tar vi all vår metadata så klumpar vi ihop den till en enda stor klump. Det betyder att jag kan sitta här i Sverige, använda min Svamid-inloggning på ett universitet i Australien eller Brasilien eller USA eller vad jag nu vill. Eller omvänt, om jag åker ut och studerar någonstans i världen, så kan jag fortfarande använda min Svamid-identitet till de här inloggningarna. Och så här måste man ju tänka. När man träffas ute i världen och diskuterar de här federationsfrågorna så pratar man om att bygga ett internet of trust, för det saknas ett trustlager på toppen av internet.
Så att flera andra typer av federationer, vi tittar på nationella e-legitimationer i Sverige, USA, Nya Zeeland, Storbritannien och så vidare, så möts man i de här forumen och diskuterar ofta med universitetsvärlden för att hålla ihop de här standarderna, bygga på ett och samma sätt. Så skolfederation är inte bara en unik standard och unik infrastruktur för just skolan, utan vi håller ihop det här på nationell nivå och diskuterar med resten av världen. Det får också de effekter att man kan ställa krav på de här stora, tunga IT-aktörerna där ute som jobbar globalt att faktiskt anpassa sig till den här typen av federationer. Det är inte möjligt om man liksom jobbar i ett litet nationellt perspektiv. Så, vad jobbar vi vidare med för standarder då? Till en början så har vi jobbat med den här inloggningshanteringen. Ska jag säga att det handlar inte bara om inloggning, det handlar ju liksom om struktur och ordning på sina användaruppgifter. Det handlar om att vi ska kunna också skydda integriteten hos de här användarna. Det är inte alltid nödvändigt att identifiera en användare på personnivå. Jag skulle säga att i de tjänstevaruskolan så är det väldigt sällan vi behöver den typen av identifiering. Så att allt det här försöker man beskriva i det ramverk som då bygger upp skolfederation. Men sen finns det ju mängder med andra problem så utanför det här. Och vi får ofta höra det på skolfederation att ni har inte löst det här problemet och det här problemet är inte löst och ytterligare problem är inte lösta. Och det har aldrig varit skolfederations uppdrag, utan istället har vi fått höra att skolfederation ska vara smal och ska vara grund och lösa just den här delarna som handlar om användarhanteringen. Men de där problemen kan man ändå skala ut. Och ett problem som ofta dyker upp är den här livscykelhanteringen. Det vill säga att konto, en användare skapas, den användare uppdateras under den här livscykeln och vid något tillfälle så ska man plocka bort den här användaren. Och här har SIS beskrivit en standard som jag tror snart kommer att bli den ute på remiss nu. Jag vet inte hur långt bort det är från att man stänger den här remissen och det blir riktigt standard. Skolschema brukar man kalla den. Som innehåller en modell för hur den här informationen ska se ut. Och det handlar egentligen om provisioneringssystem. Vad man skulle vilja göra, det är ju att tänka sig så här. I det klassiska skolfederationsfallet så får ju en tjänst först reda på en användare den gången en användare loggar in. Då kommer den här biljetten och så kommer det lite information om användaren. Vi brukar kalla den här informationen för attribut. Då får jag reda på att den användaren finns. Många gånger måste jag veta det innan användaren gör sin första inloggning. Och då har jag på något vis fått den här informationen överförd till mig innan inloggningen. Och då frågar man sig, hur ser den mekanismen ut? Finns den beskriven eller standardiserad? Det kan också vara så att en användare slutar på en skola eller byter skola då, och den användaren ser man ju aldrig av igen, så att det kommer inte en ny inloggning som talar om att nu har jag bytt skola, nu finns jag här istället. Så att här tänker man så att bygga den här typen av lite förenklat kan vi säga synkronisering av databaser då mellan tjänst och skolhuvudman baserat på en standard som heter SKIM. Hur många känner till SKIM? Bara några stycken. Fantastisk standard. Så det här har man tagit en delmängd av. Och så börjar vi nu titta på hur kan det här användas till exempel för att bygga upp då licensmodeller för läromedel. Och det är Svenska läromedel vi har i samverkan med. Och vi har just nu 4 skolhuvudmän som kör 4 separata pockar på det här tillsammans med utvalda tjänsteleverantörer då. Det har tagits fram en SKIM-klient, öppen källkod, som åtminstone 2 av de här skolhuvudmännen använder i det här läget. Och vi förväntar oss att kunna presentera ett resultat av den här pocken på internetdagarna. Och datorn för det kommer lite senare. Och det här gör vi alltså redan innan den här SIS-standarden är spikad. Och vi tror också att det här är väldigt viktigt att man... Standard är viktigt, man måste jobba igenom dem ordentligt. Men det är också viktigt att väldigt tidigt börja pilota såna här grejer så att man ser vad är det som funkar och var har vi problem, så att man i sådana fall kan föda tillbaka det till standarden, utveckla mer och liksom hitta de praktiska lösningarna. Så det första tunga området, det här, det tror jag är väldigt viktigt, för här saknas det verkligen ett element av standard i skolvärlden, har vi konstaterat. Den andra delen som är väldigt intressant här, det är någonting som vi kallar för elev-e-legitimation.
Och det här diskuteras det jättemycket om i skolan. Vi brukar prata om andra faktor eller multifaktor, flerfaktorautentisering. Du vet, när man behöver någonting annat än bara sitt användarnamn och lösenord. Och i skolfederation så har ju vi, där fungerar det som så att någonstans så standarden här beskriver hur vi skickar en biljett från en skolhuvudman till en tjänst. Och den här biljetten, den innehåller information om den här användaren. Den kan vara helt anonym eller den kan beskriva allt ända, hela vägen upp till personnummer. Vad som händer här borta, hur den här användaren loggar in, det bryr vi oss inte särskilt mycket om på skolfederation. Utan det är upp till skolhuvudmannen att hålla den säkerhetsnivån som krävs. Standarden i skolfederation säger att du kan ha en enkel inloggning eller en flerfaktorinloggning. Och då signalerar man det i biljetten här att den här inloggningen skedde med lite högre nivå. Här har vi använt en andra faktor. Men vi säger inte så mycket om hur den andra faktorn behöver se ut. Och det är just den här delen som hoppsan. Jag tror att jag är för långt bort. Så. Det är just den här delen som elevlegitimationen fokuserar på. Och det som är viktigt när man tittar på elevlegitimation är ju, man fokuserar ofta på de här tekniska lösningarna. Hur ska det så här se ut? Ska man ha ett tjänstekort? Ska det vara med mobiltelefonen? Eller ska man ha någon liten plupp? Eller ska det vara biometriskt? Och teknikerna finns där. Det finns jättemånga tekniker för att göra det här. Sen kan vi fundera på vilka tekniker fungerar bäst i klassrummet. Hur får vi det här att fungera bra tillsammans med eleverna? Men det som är ännu viktigare är, hur går det till när man får en sån här faktor? Jag har ett körkort här. Jag tror att jag fick det för att jag visade mitt gamla körkort. Så fick jag det här nya körkortet. Och innan det så var det så jag, någon gång så var jag tvungen att köra upp förstås och visa att jag kan köra bil. Men som ID-handling så fick jag det för att jag visade mitt lägg då, som inte var ett körkort. Och så försöker jag tänka tillbaka till första gången jag fick ett lägg, så har jag för mig att det var så att jag gick till Handelsbanken med min mamma. Och så visade min mamma sitt lägg. Med hennes lägg så kunde hon visa att hon var hon. Och då kunde hon intyga att jag var jag. Och då fick jag sen ett lägg. Och nu kan jag med mitt lägg bevisa att jag är jag. Så att hela den processen, hur ser man till att man får sin andra faktor i handen eller i mobilen eller vad det händer, den är viktig. Och det här försöker man beskriva i den här elevlegitimationen då, hur den här utgivningsprocessen ska se ut. Vilka krav på tillit sätter man där? Jämför vi det här med vår systerfederation Sambi för vårdsektorn, så har vi väldigt höga krav där. Och där kommer man liksom inte in i Sambi utan att ha kontroll på de här bitarna. Och där görs den här granskningen vad det gäller just e-legitimation. Den granskningen görs av svensk e-legitimation. För det finns redan ett tillitsramverk för hur såna här elektroniska identifierare ska se ut. Och varför inte använda samma tillitsramverk som redan finns istället för att uppfinna ett nytt? Och varför inte använda samma granskningsgrupp som redan finns istället för att skapa en ny granskningsgrupp som då ska tolka det tillitsramverket? Så att det är fokus på den här utgivningsprocessen, det här tillitsramverket, och där pågår det samarbetet med e-legitimationsnämnden, och i bästa fall kan man ju se det här växa fram som en svensk e-legitimation då. Och där har Södertälje flaggat att man kommer köra det här som en pilot, och den kommer man göra tillsammans med Nexus som är här idag också. Jätteintressant projekt. Några här ser ut som de håller på att somna, men jag lovar, det är faktiskt jätteroligt. Det är ett väldigt intressant projekt. Om ni tycker det här var lite tekniskt och roligt, så kommer vi till något som är nästan lika spännande. OpenID Connect. Hur många har hört talas om det? Ja, men det var ju många. Vi pratar ibland om inloggning för appar. Och vi har valt att fokusera lite på appar. När jag säger appar så menar jag typiskt appar i såna här eller paddor och sådär. Men OpenID Connect är så mycket mer. Skolfederationsinloggning kan du idag knyta till en app. Det fungerar, men det är lite stökigt att implementera. Och gör man det lite tokigt så kan det bli lite konstiga användarupplevelser och sådär. Så att det finns standarder som är mycket bättre på att hantera inloggning i just den här typen av lösningar. Appar eller klienter, liksom man ska prata med en mjukvara, inte prata med en människa i ett webbinterface. Så
Så vi tittar på OpenID Connect. Vi tror faktiskt att OpenID Connect är den kommande standarden för federationer. Men det där kommer ta många år. Så att om det är någon som nu hör det här och tänker så att amen, då väntar jag lite med det här med att federera. Gör inte det. Man kör det här samhällsspåret och under tiden så hittar vi lösningar för att de här standarderna ska leva parallellt. Men det finns en idag då, en proxy uppsatt som gör om samhällsbiljetter som är liksom den rådande standarden för federationer. Tar de här biljetterna, konsumerar dem, bakar om dem till en sån här OpenID Connect token kan vi kalla det. Skickar den vidare till den här appen eller tjänsten som konsumerar den då. Och här driver en pilot tillsammans med Academedia och Schoolsoft. Nu fick de lite andra prioriteringar här någonstans under sommaren så det har gått lite segt, men de är på väg upp på bana igen. Vi vill jättegärna ha fler aktörer här, så är det någon skolhuvudman som känner att det där låter intressant, där är jag gärna med. Någon tjänsteleverantör som känner att det där vill jag vara med på, så hör av er till oss. Och jag skulle säga också att det här underlättar, OpenID Connect underlättar inte bara vad det gäller appar. Det är rätt mycket enklare som tjänsteleverantör att hantera OpenID Connect även i webbapplikationer och liknande. Och som skolhuvudman behöver man inte vara rädd för att man ska rulla in en massa ny teknik i det här projektet, för att vi står för en översättare från Samel-IDP in till den här OpenID Connect-standarden då. Så att det funkar i stort sett på samma sätt som för en skolhuvudman. Så OpenID Connect är viktiga saker och spännande saker. Och det här kan man säga, det är de tre tyngsta utvecklingsområdena som vi håller på med och som vi lägger mest fokus på. Det finns jättemycket annat att göra, jättemycket liksom intern effektivisering, och vi kan bygga bättre stöd för att administrera attribut och allt vad det nu är. Så det finns väldigt många utvecklingsområden utöver det här, men det här är de som direkt får en påverkan på hela den här sektorn skulle jag vilja säga. Och dessutom börjar knyta an då till den första bilden med de här 111 kommunerna, att det ska vara 290 kommuner, är vi 290? Det ska vara 290 kommuner där som köper in på en nationell infrastruktur. För är det inte 290 kommuner, då är inte riktigt en nationell infrastruktur. Och då kommer vi aldrig ha den här nyttan av standardiseringen, gemensam infrastruktur, som gör att tjänsteleverantörer kan 100% fokusera på att utveckla för just de här standarderna och byta det. Och POC:en sa jag för det här senaste, eller den kommer visas på internetdagarna, så att dyka upp på internetdagarna. Det finns ett eget skolspår där. Två skolspår, förlåt. Kristina har det, förlåt Kristina. Klart, det finns två skolspår där på två skilda dagar, eller hur? Så man behöver inte välja. Och har ni frågor, undrar någonting, så vi står ju där nere, Skolfederation. Och annars så hör man av sig till oss på till vår kundtjänst eller besöka vår webbsida helt enkelt. Och det var allt jag hade att säga. Tack. Tack Robert. Hallå. Tack Robert. Jag tänkte just den här näst sista bilden där Robert säger vi behöver hjälp här. Vi måste faktiskt hjälpas åt kring de här frågorna, va? Många leverantörer av, men kan inte vi testa med Botkyrka? Vi ser alltid ja till detta. Därför att vi måste jobba med utveckling tillsammans. Men vi måste bli fler. Och det är inte, vi kan inte vänta att någon annan ska lösa detta åt oss. Resten av världen väntar inte. En annan sak, Robert, som jag tyckte, just det här med e-legitimation för elever. Jag tänkte bara reflektera kring detta. Vi vet det här med GDPR som slår igenom nästa år. Det här är en fråga som alla kommuner måste adressera. Ska vi lösa det var och en för sig? Vi måste faktiskt samla kraft kring de här sakerna. Tack Robert. Tack Daniel. Yes. Bra, då fortsätter vi och då välkomnar vi Anna och Johanna från Sveriges kommun och landsting. Och de kommer ha fokus på digitalisering i ett samhällsperspektiv och också då ur skolans perspektiv. Välkomna båda två. Tackar. Ska vi
vi se. Hörs? Ja, det gör jag. Vad bra. Och inte, jag ska låta Anna koppla upp oss lite grann. Och kan väl egentligen börja... Titta där. Ja, det där är spännande. Ja. Gör inte det? Det kommer. Det ökar. Ja, men då blir det så här... Det vill jag inte. Funkar det nu? Jag ska inte prata så länge nu. Anna ska få prata först. Mm. Vi ska bara se att vi får en presentation först. Nu så. Där hade vi den, men jag har den inte här. Den kommer kanske. Där. Så där, nu är vi rätt ute. Vad bra! Vi ska börja med att presentera oss. Jag heter Anna Karlsson och jobbar som programansvarig för skolans digitalisering på Sveriges kommuner och landsting. Och jag heter då Johanna Kalén och jag jobbar som projektledare på Sveriges kommuner och landsting med skola och lärande, digital värld. Och vi är jätteglada att vara här idag och prata om digitalisering ur ett samhällsperspektiv. Men vi kommer även naturligtvis att prata om digitalisering ur ett SKL-perspektiv, för det är ju det som vi jobbar utifrån naturligtvis. Och SKL är en intresseorganisation för alla Sveriges kommuner, landsting och regioner. Och vår verksamhet utgår ifrån tre olika ben kan man säga. Det handlar om service till våra medlemmar, stöd och rådgivning och svara på frågor och så vidare. Det handlar om intressebevakning och lobbying i de frågor som våra medlemmar tycker är viktiga. Och det handlar om stöd till verksamhetsutveckling. Jag tänkte att jag går och sätter mig medan du pratar. Ja, men gör det. Får jag bara flika in en liten grej först? Mm. Nu är jag, lite så här. Jag funderar på vilka ni är. Ja. Kan jag göra en sån här snabb handuppräckning? För jag satt i publiken här och tänkte, jag undrar vad ni är för några. Har vi några lärare här till exempel? Några? Så. Får jag fråga då, hur många är det som tillhör våra medlemmar som alltså kommer från en kommun? Ganska många. Och vad är det då? IT-samordnare? IT-chefer? Skolledare? Det är ingen som... Vad är ni för några då? IKT-samordnare, utvecklingsledare, IT-arkitekter? Där spännande! Ja. Ja. Det får vi nog diskutera mer i kaffepausen sen. Ja. Får ni presentera er vilka ni är. Jag går och sätter mig sen. Ja, men gör det. Där. Som sagt, en intresseorganisation för kommuner, regioner och landsting. Och det är huvudmännen som är vår huvudsakliga målgrupp. Det är de vi jobbar för. Men med det sagt så är det naturligtvis så att inom skolan och skolväsendet så är det självklart eleverna, deras utveckling och deras lärande som är vårt slutmål för allt det jobb vi gör. Det vi stöttar kommuner med, de kommunala huvudmännen, det ska leda till att eleverna mår så bra som möjligt och lär sig så mycket som möjligt. Och det här statement som står uppe på skärmen nu, det är det som vi utgår ifrån, vi som jobbar med digitaliseringsfrågor på SKL. Det genomsyrar alla verksamhetsområden och påverkar i allra högsta grad även skolan. Så att stötta i den förändringsresa som nu pågår för att faktiskt möta upp emot den här förändringstakten som vi befinner oss i. För just nu så pågår ju alltså den fjärde maskinåldern. Och det är inte bara så att det är en och samma period, utan även inom den finns det ju flera olika steg. Just nu så är ju sakernas internet som är enormt stort. Och vi närmar oss mer och mer den tid där vi tror att AI och robotik kommer att påverka allas våra liv väldigt mycket. Och för ett par år sedan så var det två stycken amerikanska forskningsinstitut som ställde frågan till en faslig massa experter på det här området. Huruvida de trodde att AI och robotik kommer att skapa fler eller färre jobb för oss framöver. Och det rådde väldigt delade meningar, nästan split down när det kom till det här. 48% trodde att det kommer att skapas färre jobb. Det kommer att leda till att det blir färre jobb som vi människor kommer att kunna utföra. AI, robotik, datorer kommer att ta över de flesta jobben. 52% var mer positiva, optimistiska och trodde att det här kommer att göra att vi skapar fler jobb.
Men i alla de här samtalen som har förts i väldigt många olika sammanhang på många internationella konferenser de senaste åren, bland annat på World Economics Forum 2016, så kom man fram till att en nyckelfaktor för att man ska lyckas skapa fler jobb i den här digitala tiden som vi lever i, det är att vi ser över hur våra skolsystem fungerar och hur våra lärmiljöer ser ut. Hur vi faktiskt jobbar med att utveckla våra elevers både kompetenser och färdigheter för att de ska bli anställningsbara och lyckas bra i den här fjärde maskinåldern. Under World Economics Forum 2016 så togs det även fram en väldigt spännande rapport som heter The Future of Jobs, som är väl värd att titta lite grann på, kasta ett öga på. Och i den så listas bland annat de förmågor som anses vara av högsta värde på arbetsmarknaden. Och här ska jag väl då naturligtvis påpeka att det står inte i kontrast till grundläggande kunskaper som läsa, skriva och räkna och så vidare. Men i dagsläget så räcker inte det att utveckla de kunskaperna hos våra elever, utan vi måste jobba för att stötta och möta upp de efterfrågningar som finns på arbetsmarknaden. Och vi ser också i den här listan som togs fram så tittade man dels vad som var störst 2015 och vad man trodde skulle vara viktigaste förmågorna 2020. Och vi ser att det förändras i ganska snabb takt. På de här 5 åren så tror man att det har flyttats runt en hel del. Och ett par av de här kompetenserna har också bytts ut. Ett par nya har kommit upp på listan. Och jag anser att vi måste tänka lite grann i skolan som det här Wayne Gretzky-citatet. Att man ska skata dit pucken kommer att vara. För de elever vi har i skolan idag, de kommer ju att gå ut på arbetsmarknaden inom ett antal år. Och då behöver vi fundera på vad de behöver då. Kreativitet är en av de förmågor som efterfrågas i allt högre utsträckning för att faktiskt vara så innovativ att man kan skapa nya jobb i det här nya klimatet som vi lever i. Och även emotionell kompetens är en av de förmågor som kommer upp på listan, som man tror är ny på listan 2020. Och den förmågan är enormt viktig för att kunna samspela med datorer. För att faktiskt kunna göra det som datorer inte är bra på och jobba tillsammans. För det är ju det som vi ska göra. Det handlar ju inte om att vi ska ersättas av datorer, utan det handlar ju om att vi ska jobba tillsammans och lyfta varandra och bli så mycket bättre än vad vi är var för sig. För så är det. AI och datorer idag, de klarar bara vissa bitar. Och vi människor helt andra saker. Men tillsammans så blir vi väldigt starka. Och för att kunna skapa de här nya jobben så är nyfikenhet någonting som vi måste jobba för att utveckla i skolan. Och verkligen ta vara på elevers kreativitet som de har med sig. Och för oss så handlar det ju då om att vi ska designa det datorerna gör. Vi ska utvärdera deras arbete och vi ska förbättra det ständigt. För att kunna göra det så behöver alla ha en grundläggande kunskap om programmering och hur det fungerar. Och det är ju en av anledningen till att nu från och med nästa höst så blir programmering ett obligatoriskt inslag under hela grundskolan. Vilket är jättebra. Men programmering, det är ju, det kan man kalla en hard skill, och den är ändå trots allt, utan att förminska det på något sätt, så är det någorlunda enkelt att lära ut i alla fall. Det är tydligt och klart hur man gör. De mjuka förmågorna, de här som fanns med på listan som jag visade på förra bilden, de är betydligt svårare att lära ut. Det är jättesvårt och framförallt är det svårt att mäta och bli verkligen säker på att man lyckas, att alla elever får de förutsättningar som de behöver. Var det någon av er som var på Apple-eventet igår? Apple Leadership Summit på Fotografiska? En person. Blev du också lika fascinerad av den här lilla tjejen, Anvita? Anvita är en app-utvecklare. Hon är 9 år gammal
kommer från Australien och jag tycker att det är fantastiskt vilken skaparglädje som många elever har. Nyfikenhet på att lära nytt. Anvita, hon började lära sig koda själv via videos på YouTube när hon var 7 år gammal och har släppt appar på App Store. Vilket förelände att hon fick ett stipendium för att åka till ett apputvecklarkonvent i USA där hon då fick träffa Tim Cook. Och jag tycker att det är spännande här med just kreativiteten och det är så viktigt att vi inte tappar den hos våra elever. Det är den som kommer att skapa möjligheterna till nya jobb. Och vi har ju faktiskt redan börjat. Vi har börjat skapa nya jobb. Just apputvecklare är ett av dem som har kommit upp som nytt under de senaste åren. Här är några stycken. Om ni tänker efter så kan ni addera hur många jobb som helst till den här listan. Är det någon av er som sitter här idag som har ett jobb som inte fanns för 10 år sedan? I alla fall helt nya arbetsuppgifter som ni inte hade för 10 år sedan. Det tror jag stämmer in på oss allihopa. Det utvecklas snabbt och det är lite intressant att fundera på den saken. Det här med siffror kanske man ska ta med en nypa salt, men att många av de elever som påbörjar sin skolgång idag någon gång under sin yrkesverksamma tid kommer att arbeta med saker som faktiskt inte existerar idag. Det är ingen konstig tanke att tänka, den tror jag att vi kan skriva under på allihopa. Och det är ju någonting som vi måste förhålla oss till i skolans värld. Många skolor är duktiga på att faktiskt ställa om, tänka nytt, integrera nya förmågor i sin undervisning och verkligen jobba för att utveckla det som eleverna behöver med sig. Men inte riktigt alla än idag. Under förra året så genomförde Adobe en undersökning där de ställde lite frågor kring digital kompetens, kring motivation i skolan, kring vikten av det man fick lära sig och så vidare till drygt 1000 elever ungdomar i generation Z eller millennials som de också kallas. Och det skaver ju lite grann när nästan 50% av dem anser att det som de lär sig på sin fritid, det vill säga utanför skolan, via kompisar, via nätet, via egna intressen, det tycker de har ett betydligt större värde än det som vi lär dem i skolan. Och det känns inte riktigt bra. Så att här så behöver vi verkligen på riktigt fundera kring hur vi kan ändra det här så att skolan blir någonting som motiverar eleverna och som gör att de faktiskt känner lust att komma dit och lära mer. För jag tror att det bästa vi kan lära våra elever i skolan, det är att bli livslånga lärande. Att faktiskt tycka att det är roligt, bli motiverade och vilja lära hela livet. Och det är ju viktigt inte bara för elever som individer utan även för ett samhälle i stort. Och jag tycker verkligen om det här citatet som en tidigare premiärminister i Singapore har uttryckt. Att det handlar faktiskt om en nations framtid, att befolkningen i landet har en kapacitet att hela tiden lära. Singapore är ju ett av de länder som vi gärna tittar på när det kommer just till utbildningssektorn. Jag tycker det här är ett fint citat. Och det är viktigt också ur ett samhällsperspektiv som sagt, för att vi har redan idag som företag väldigt svårt att hitta den kompetens som man eftersöker till de lediga tjänster som man har. Jag vet inte hur ni som sitter här från olika företag känner igen er i den tanken. Men det finns ett väldigt stort kompetensglapp på arbetsmarknaden. Varje år så undersöker Manpower Group det här kompetensglappet där man ställer frågan till en faslig massa företag och anställande organisationer hur pass lätt eller svårt de anser att det är att faktiskt fylla de tjänster som de har. Det är drygt 43 000 svarande i ett antal olika länder som har besvarat det här och den undersökning som gjordes nu runt årsskiftet 2016-2017 den visar att globalt så är det 40% som anser att det är svårt att hitta rätt kompetens. För Sverige är den siffran 36%. Undersökningen året innan, där var det 33% av de svenska svarande som svarade att det var svårt. Vi ser alltså att det ökar och det här är den högsta siffran sedan undersökningen startade 2007.
Det är lite oroväckande. På tal om apputvecklare till exempel, så finns det idag 200 000 lediga tjänster i Europa för apputvecklare. Om det är någon som känner att man ska skola om sig lite, så finns det jobb på den fronten. Och vi behöver som sagt komma till rätta med det här kompetensgapet, för vi vill ju inte att de elever som vi undervisar i skolan ska komma ut i en verklighet där de inte funkar, där det de har lärt sig under alla år i skolan inte räcker. Självklart så måste det vara naturligtvis ett livslångt lärande för dem också, men de måste ha rätt kompetens när de väl är nyutexaminerade. Vi har en skyldighet att, som man säger här i Botkyrka, att göra våra elever future ready. Det känns jätteviktigt. Som ni märker så är det här med kompetensutveckling, med utbildning, med att undervisa och utveckla för den samtid och framtid som vi lever i, någonting som vi brinner för på SKL, både när det gäller skolfrågor men även andra offentliga sektors frågor. Och vi vet att vi har mycket kvar att göra på det området. Vi har mycket kvar att stötta våra medlemmar i. Förra året så genomförde vi en SIFO-undersökning där vi bland annat ställde frågan om hur pass man tycker att kommuner och landsting lever upp till de digitala förväntningar som man har på dem. Och det är ju lite nedslående när vi fick svaret att 2 av 10 tycker att kommuner och landsting levererar en bra digital service. Det här är en siffra som täcker hela den offentliga verksamheten, men skolan är inbakad i den. Och som sagt, vi har en del att göra. Och 2 av 3 tycker att det är hög tid att vi steppar upp vårt game när det kommer till de här frågorna. Och från SKLs sida så driver vi en del projekt när det kommer till verksamhetsutveckling. Vi tar fram en del vägledningar och stödmaterial och verktyg för att stötta våra medlemmar när det kommer till den här utvecklingen. Och för att berätta en del om dem så kommer Johanna upp igen. Kommer jag upp igen? Ja. Nu tror jag att jag har en mycket bättre mikrofon, va? Tummen upp på den var bra, även om jag stoppar ner den här lilla grejen i fickan. Det funkar då. Ja, det är tummen upp på den med. Vad bra. Får du den? Okej, tack. Tack, Anna. Då kan man ju tycka att det här är ju lite deppigt. Så, men jag tänker ju att fasen, vi är ju jätteduktiga ändå. Och det finns massor med saker vi kan göra och som vi gör. Och som Bästa Botkyrka gör, som vi har sett exempel på. Och jag ska dra några av de projekt som jag är involverad i för SKLs räkning då. Det första är Leda för smartare välfärd, som Tony har nämnt ett par gånger här under förmiddagen. Och här ser ni också igen de fantastiska bilderna från vår graphic recorder Maja som vi hade med i det här projektet. Och Leda för smartare välfärd, det är ett program om att leda utveckling i en föränderlig värld. Alltså just det här nu när vi har den här snabba förändringstakten. Hur ska vi jobba? Hur kan vi jobba tillsammans? Så. För som Robert sa, det är ju inte så att skolan är speciell, höll jag på att säga. Men skolan är ju en del av företaget kommunen som ingår i ett större sammanhang. Och det finns väldigt mycket synergieffekter som man ska liksom hjälpas åt här. Och Leda för smartare välfärd. Programmet är initierat tillsammans med Vinnova. Och syftet är då att öka hastighet, nytta och kvalitet i införande av digitala lösningar. Och därigenom vässa välfärden. Visst låter det vackert? Mm. Och programmet då, vi har jobbat i ett år nu och vi ska identifiera, beskriva och sprida vad som möjliggör utveckling och vad som kan stå i vägen. Titta lite på varför det som fungerar fungerar och varför funkar en sak i en kommun men inte i en annan. Fast man egentligen har samma idé, vad är det som, vilka grundläggande förutsättningar är det som behövs? Och i det här arbetet då så har vi jobbat med 20 kommuner från 2 olika spår, vilket för mig personligen har varit jätteintressant. För jag kommer från skolans värld, lärare, IKT-samordnare i Lund, skolans värld. Och nu har vi då 20 kommuner varav hälften är duktiga på hälsa och omsorg och hälften skola och lärande. Och de här har jobbat tillsammans under det här året. Från början tror jag, det får rätta mig om jag har fel tonen, man tyckte liksom, men vadå, ska vi i skola jobba med hälsa? Vi har väl inte samma utmaningar.
Och sen efter ett tag så upptäcker jag att ja, men det är nog, alla behöver ju infrastrukturen, alla behöver mod och alla, alltså lite, så att jag tror att ni har haft ganska stor nytta av att blandas sådär. Mm. Och det vi har jobbat med är att vi har jobbat med att försöka vaska fram viktiga nyckelområden. Vad kan vara, alltså, viktiga förutsättningar för digitaliseringen? Vad kan vara främjande? Vad underlättar? Vad gör att vi får fart? Och vad kan då vara hämmande? Vilka saker är det som står i vägen? Vi har jobbat en hel del med självklarheter också, för de här 20 kommunerna, de är alla i framkant när det gäller digitaliseringen. Kanske inte fullt ut på alla plan, men alla har gjort något som är bra när det gäller digitaliseringen. Och vad är då vad är självklart för Tony när han går till jobbet? Ja, men det är ju att han har den här infrastrukturen och med skolfärdar och hela det där. Det är självklart här, det är det inte i en annan kommun. Så det där har vi jobbat med, och det att beskriva det här som är självklart, det är inte alltid så enkelt och självklart. Så det har ni fått jobba med. Vi har jobbat utifrån olika arbetsområden, och fokus har egentligen mer varit hur man har fått saker att hända. Inte så mycket vad, eller ja, en hel del vad. Där finns arbetsprocesser och modeller, vi har gjort så här och så här. Men själva grejen är, ja, men hur? Varför lyckades ni på det här? Och vad var det ni gjorde då? På vilket sätt? Det försöker vi komma åt i det här programmet. Och det har landat i är en wiki och en fiktiv kommun, en digital kommun i framkant. Välkommen till Mittköping. Det är en plats där man samskapar och man delar. Ni vet ju vad Wikipedia står för. Man delar och man hjälps åt. I Mittköping är liksom ingenting fixt och färdigt, men här finns gott om tips. Här finns de här nyckelområdena. Här finns huren, här finns beskrivningar utifrån ett Mittköpingsperspektiv, men också utifrån kommunerna som har varit med. Och det går jättebra att gå in och titta på det här. Jag har en sån här stor work in progress-skylt här, för vi håller på nu. Vi är på upploppet inför vår final som är den 17 oktober. Så vi håller på och fyller och fixar och ska se till så att det känns härligt att gå in i Mittköping, för vi vill att alla 290 kommuner vill ska bli medborgare i vårt Mittköping och aktiva medborgare där. Men Mittköping och den här wikin kommer ju inte bli klar, för det är ju inte meningen. Det ska ju fortsätta att leva och frodas här. Man ska kunna strosa runt på våra gator och torg och gå in på kaféet och ta en kaffe för att diskutera hur vi kan jobba mot felrädslan. Så den här 17 oktober som sagt har vi lite grand opening, och sen är man välkommen rakt in i Mittköping. De 20 kommunerna, de finns runt om i landet, och det kan man kika mer på också om man är nyfiken på varför just Botkyrka är med, eller varför just Lidingö är med, eller varför just Vara är med. Det finns en liten karta där man kan titta. Och hälften då som sagt är hälsa och omsorg, och hälften skola och lärande. Ja, det var det om leda. Sen jobbar jag en hel del med LIKA-verktygen. Hur många känner till LIKA-skattningsverktyg? Ja, men vad härligt. Några händer i luften. Hur många har använt det då? Nu var det ju inte så många som... Ja, men några där. Mm. För LIKA-verktygen, det finns LIKA IT-tempen för skola och förskola. Det finns LIKA för socialtjänsten. Och sen så kommer det strax ett LIKA för lärare också. Men LIKA och LIKA IT-tempen för skola och förskola har funnits sedan 2014. Det är ett verktyg som handlar om att man som rektor och förskolechef ska få koll på läget på sin skola eller förskola. Man gör en skattning, får en analys och en handlingsplan. Vi har idag cirka 230 kommuner som har kommunansvariga kommunkonton. Men vem som helst fritt fram och gå in och skapa konto och använda verktyget. Ska man kunna använda det fullt ut, då behövs ett kommunkonto. Och är man sugen på det, så är det till mig man mejlar. Vi har över 5000 sparade värderingar och över 5500 användare. Så det här känns som ett verktyg som är hyfsat poppis, som används. Sen hur väl det används, ja, det beror ju på den som använder det, såklart. Det består som sagt av tre delar. Man gör en skattning, och då är det inom de här fyra områdena som LIKA står för: ledning, infrastruktur, kompetens och användning. Man svarar på x antal indikatorer där som alla är väldigt konkreta och pekar på någon form av aktivitet som man kan göra. För det här är tänkt att stötta, förklara vad det där med digitalisering egentligen är för någonting.
När man har gjort den skattningen inom de fyra områdena så får man då en analys och en handlingsplan som man kan titta på lite grann. Man kan liksom plocka runt och se, ja, men var har jag svarat uppnådd, var har jag svarat nästan där, hur kan jag jobba? Och så får man då förslag på en handlingsplan, inklusive aktivitetsförslag. Så att det är ju inte så att man gör en skattning och så får man en analys och tack och hej, lycka till. Utan vi har liksom tagit det lite snäppet, ett snäpp till när vi ger en handlingsplan också, som man såklart då ska göra om till sin egen. Man kan jämföra sig också med sig själv och med andra. Vi tog fram en rapport. Det är ofta många som blir nyfikna. Ja, men vet ni då hur läget är i landet och sådär? Och då brukar jag svara att ja, men det här verktyget är ju framförallt till för rektor och förskolechef. Det är inte till för oss, för att vi ska kunna tala om hur det är där ute. Men det är ju en jättebonus som vi skulle kunna göra det såklart. Framförallt nu tänker jag när det nu är massa spännande saker på gång med förändringar i styrdokument och sådär. Det är ju superspännande att veta, men var står vi nu? Och vad tycker landets rektorer och förskolechefer egentligen att de står någonstans? Och vad står vi sen då om ett år eller två? Förutsättningen för att vi ska kunna göra det är att man väljer att publicera sin värdering i Lika-verktyget. Och när jag tog ut data senast så var det i maj. Vi kommer ta fram en rapport nu under oktober någon gång, så håll utkik om ni är nyfikna. Väldigt enkel rapport sådär. Titta på några av de här indikatorerna. I maj så hade vi 1265 publicerade värderingar. Och då ser ni att då såg läget ut så här. Stämmer ju ganska väl med det som vi brukar säga, att vi är hyfsade på infrastruktur. Kanske inte lika bra då på de andra områdena. Och lyfter jag ut, nu finns det ju, vad finns det? 80 indikatorer finns det i Lika. Och om man då tittar på en, till exempel den här som vi ser som en viktig grej. Skolledningen har en vision kring arbetet med digitalisering i förskola och skola som är kommunicerad till medarbetarna. Så ser ni här då hur skolan har svarat och hur förskolan har svarat. De gröna tårtbitarna då har man svarat att man är helt uppnådd. 12% av de 1279 där. Den gröna hade man kanske hoppats få lite mer grön. Sen har vi en annan här. Ledningen arbetar strategiskt med att ta fram utvärderingsbara mål. Pratar vi jättemycket om att det är jätteviktigt. Men när det väl kommer till kritan så kanske det inte är helt enkelt. Och det visar de här svaren här att det är inte så mycket grönt där. Vi har tagit fram lite stöd kring det där. Om man nu vill göra, ta fram utvärderingsbara mål på baserat på Lika, så finns det förslag på hur man kan göra. Okej, jag får röga på här. Sen, Lika för lärare. För nu tänker vi, nu har rektor och förskolechef fått ett stöttande skattningsverktyg. Och då tänker jag, men lärarna då? Nu igen med förändringarna på gång. Hur ska de kunna förstå och gallra och veta och prioritera av djungeln? Så här djungeln av allting som måste göras. Ja, men då tar vi fram ett Lika för lärare. Där syftet är att de ska få upptäcka och ta tillvara på digitaliseringens möjligheter i lärsituationen. Och vad betyder det då? Ja, då ska vi försöka konkretisera det så att man verkligen får ett stöd. Bryta ner vad det här är, ett naturaliserat användande av digitala verktyg. Vad det betyder för någonting. Vad är det praktiskt och konkret för mig som lärare? Det handlar inte om att ta tempen på sin digitala kompetens. Utan det handlar om att tala om vad man gör och inte gör. Och i det sen få stöd. Vad man kan jobba vidare med. Och det här gör vi nu tack vare ett crowdfundingprojekt. Över 30 kommuner och ett par leverantörer har gått in med en liten summa pengar så att vi kan jobba med det. Hoppas att det ska vara klart någon gång i april. Går jättebra att komma med inspel. Går jättebra att följa i vår Facebookgrupp. Där kommer vi lägga ut en massa material också. Så är man nyfiken och vill tycka till och sådär, så är det där man ska vara. Vad har jag nu? En halv minut kvar. Den här hoppar jag över, för den här har vi pratat så mycket om. Det digitala ekosystemet. Våra stödgrejer i det här är att vi försöker ta fram lite vägledningar. Hur ska man tänka om man ska implementera molntjänster? Informationssäkerhet, avtalen, vad behöver ha koll på som lärare och så vidare. Vad behöver ha koll på som rektor? Där har vi stöd. Vad är känslig information? Vad är inte känslig information? Och så med GDPR som vi har nämnt här flera gånger. Som egentligen inte har jättemycket nytt. En del nytt har det väl så. Men det handlar faktiskt väldigt mycket om att ha rutiner och dokumentation. Göra sina risk- och sårbarhetsanalyser, sina klassningar och så vidare. Här jobbar vi också. Vi har tagit fram någon film, lite underlag. Och vi har 10 stycken informationspunkter som vi kommer att jobba med. Tjuff, tjuff, nu har jag en halv sekund kvar. Så, då klarar jag mig till med den här sista då.
För som ni har sagt och som vi har sagt, att vi behöver öka takten här nu, men vi behöver göra det tillsammans. Vi är inte jättemånga på SKL, man är inte jättemånga på skolan. Vi behöver jobba tillsammans, allihopa i kommunerna. Nyfikna på mer från oss, så här. Följ oss gärna. Tack! Tusen tack Anna. Tack Johanna. Vi fortsätter. SKL kommer att vara representerad i paneldiskussionen senare, så att vi kommer att återkomma med lite frågor. Tack så mycket. Och nu blir det, vi är jätteglada att Skolverket är representerat här, och det är Peter Karlberg. Välkommen till Botkyrka, Peter. Så där, jag fick en rubrik här, och vi har flera av de andra här har ju talat mycket om det här med förändringstakten. Och jag skulle försöka göra det kanske med lite utblick, men jag tycker ändå att vi får behålla huvudfokus på vår behov av förändringstakt, eller den takt vi själva behöver få fart. Vi brukade våren 2016 prata rätt mycket om att vi hade hamnat i en väldig fart på Skolverket. Vi skulle presentera en massa saker under ganska kort tid. Jag tror vi landade med styrdokumenten den 30 juni. Så under en vår så producerade vi strategier, vi tog fram nya styrdokument, och vi jobbade också med nationella prov, alltså digitaliseringen av nationella proven. Så det var en enorm kraftsamling från vår sida, och som vi naturligtvis då hade tänkt oss att ja, men det här har alla gått och läktat efter. Det här är någonting som vi som ni ute i kommunerna och hos andra skolor behöver. Någonting att titta på, förhålla sig till och se vad betyder det för oss. Sen har det ju inte riktigt gått i samma våldsamma takt när saker och ting tas över av nivåer som ligger ovanför oss. Så att när det gäller de här fyra olika delarna som jag brukar prata om, strategierna, styrdokumenten, implementeringen och hur vi arbetar med att leda den här digitaliseringen, så har ju regeringen valt att inte ta slutlig ställning till själva strategierna. Däremot så gav de oss i uppdrag inför 2017 att, och det är det som är fetmarkerat här då, arbeta utifrån de redovisningar vi har gjort i förslagen till nationella strategier. Och det är ju så nära man kan komma att man har sagt att ja, men det är dit vi ska. Men strategierna var ju, genom att vi också satt upp en tidsplan, tänkta att ge lite anvisningar om i vilken takt det här behöver göras. Och då anvisningar om i vilken takt egentligen de som ligger längst efter behöver jobba. Inte de, det är flera av er här som jag vet ligger bra till, kan man säga, när det gäller infrastruktur till exempel. Även om det blir aldrig klart. Men det finns allt för många skolor, allt för många kommuner som ligger långt efter. Och kanske är de som inte kommer på den här sortens tillställningar heller. Som vi funderar ganska mycket på. Hur når vi dem? Hur hittar vi dem? Som behöver kanske lite extra hjälp för att komma igång, lite extra hjälp för att jobba. Därför att visionen, det var ju att 2022, och en del tyckte ju 2022, långt borta. Men 2022 är ganska kort tid när vi talar förändring av ett skolväsende, av ett nationellt skolväsende. Att då skulle det präglas av att barn och elever utvecklar den här adekvata digitala kompetensen som man behöver. Och som vi inte vet hur den ser ut 2022. Vi vet kanske möjligen hur den ser ut idag. Som jag tror Kristina som var inne på, liksom hur vi kan veta ungefär vad vi tänker oss att de ska behärska och klara av när de är 9 år idag. Men vad det innebär 2022 kan vi inte säga särskilt mycket om idag. Så vi måste förhålla oss till det också. Och att vi också har fått hela skolväsendet att ta tillvara på alla de andra nyttor som kan uppstå både i undervisningssammanhang och också när det gäller att få, ja, underlätta verksamhetens utveckling i största allmänhet. Så ledorden var där adekvat digital kompetens och ta tillvara digitaliseringens möjligheter. Som andra redan har varit inne på, när det gäller strategi så var ju det här med den digitala kompetensen oerhört centralt.
egentligen mycket viktigare än det som vi kanske uttrycker i termer av när ska alla ha tillgång till en egen device, när ska man se till att man har trådlösa nät som funkar överallt och sådär. Och när ska Single sign-on vara klart eller så. Långt mycket viktigare är ju egentligen, vad kan personalen göra i klassrummet? På vilket sätt kan man nyttja den här tekniken till allas nytta? Och där har vi ju ganska långt kvar. Och om man då jämför med andra länder så är det ganska intressant. Det är väldigt lätt att se att andra har ju satsat nationellt tidigare, har planer. Singapore har ju nämnts tidigare här. Och när det gäller programmeringsinslagen till exempel så var engelsmännen före oss. Finnarna låg ett halvår före eller någonting sånt där. Andra länder, man kan uppfatta det, vi ligger lite efter. Men i själva verket, när man har möjlighet som jag gör ibland att åka runt och besöka andra länder, så har vi nästan ingenting att skämmas för. Det vill säga de som är duktiga här i Sverige, de som har jobbat på här i Sverige, ligger väl i paritet med vad vi kan hitta någon annanstans. Med ett möjligt undantag, och det handlar om digitala läromedel. Men då är skillnaden den att i de länder där man har kommit längre eller har mer genomslag för digitala läromedel i skolan, så har man gjort statliga satsningar och är lite mer beredd att peka med hela handen. Och återigen är Singapore ett bra exempel. Och det finns flera asiatiska länder. De säger helt enkelt att vi ska ha ett digitalt läromedel. Och det ska alla använda. Och det har inte vi trott att det är möjligt att göra i ett land som Sverige. Lärare kommer att sparka bakut. Kommuner kommer att sparka bakut. Om vi börjar liksom säga att det är bara ett system vi ska använda. Det är bara ett läromedel vi ska använda. Vi skulle ju kunna göra snygga upphandlingar och sånt. Men det minskar ju liksom utvecklingsbenägenheten förmodligen i ganska stor utsträckning. Den andra änden då på det där med kompetens är ju att hur mycket kompetens vi än har lyckats utveckla, och jag återkommer lite grann till hur vi försöker stödja det då, är ju att vi faktiskt måste ha likvärdig tillgång till teknik. Och det är faktiskt en riktigt stor käpphäst kan man säga för mig i alla fall, att det har blivit sådana enorma skillnader både inom kommuner och mellan kommuner och inom skolor kan ju faktiskt ha betydelse var man har råkat hamna. Jag ska inte fördjupa mig i de här procentsiffrorna annat än att det är faktiskt så att 50% 2015 så hade 50% av alla högstadieelever en egen device som de hade fått av skolan. Så riktigt så långt är ju inte språnget till att säga att det ska bli 100%. Och i gymnasieskolan så var det 80% som hade fått någon device av skolan. Så att det fanns liksom inte så stort steg kvar där heller. Och när vi pratade enheter där i strategiförslagen så menar vi ju att det spelar ingen roll vilken enhet det är. Vi pratar inte att det ska vara en dator eller att det ska vara en Chromebook eller att det ska vara en padda eller vad det ska vara för någonting. Det måste man kunna besluta om lokalt. Det måste man kunna avgöra på en skola vad det är som man tycker passar bäst. Men däremot måste man ur ett likvärdighetsperspektiv faktiskt se till att alla har tillgång till. Det får inte vara så att hemförhållanden eller annat sånt spelar roll liksom, i vilken utbildning man kommer att få. Och inte heller som jag tar sig i då, vilken klass man hamnar i. Men det som ligger oss närmast om hjärtat just nu, eller åtminstone mig och Kristin som också är här från Skolverket, det är ju att vi har utlovat i de här strategierna och tagit en del men ändå inte kommit så långt med att jobba med inte bara vad digitaliseringen kan innebära för lärarnas undervisning, den indirekta undervisningen, utan i stor utsträckning också vad kan digitaliseringen innebära för skolan som system. Alltså hur kan vi få mer nytta av digitaliseringen? Och vi ser ju det om vi tittar på andra branscher. Först gör man ju liksom i stort sett bara samma sak fast man gör det digitalt. Men efter ett tag så kommer man ju till en punkt då man faktiskt börjar så att säga, rationalisera i verksamheten. Bankerna har överlåtit huvuddelen av jobbet på oss kunder. Det är ju ett sätt att hantera det. Det kanske inte är så att föräldrarna kommer att bli så glada om skolan överlåter mycket av arbetet på föräldrarna. Men det är ju först då när man börjar liksom tänka annorlunda, när man tänker annorlunda om systemet så att säga, som man kan få de riktigt stora vinsterna. Och det är här som jag tror att
Vi kommer att komma igång under närmsta året, åren. Men kommer att vara enormt beroende av att ha en dialog med företrädare för kommuner. Jag så tänkte nu på uppställningen här från Botkyrka. Det behövs IT-arkitekter, IT-strateger, IT-chefer, folk som är mer ansvariga för pedagogiska utvecklingen så kanske. Att vi kommer samman och faktiskt tar tag i frågan. Vad är det som skulle kunna göra verksamheten annorlunda, men framförallt bättre, så att vi nyttjar digitaliseringen till mer vad den, till mer vad den kan åstadkomma än vad vi hittills har gjort. Så där hoppas vi återkomma, och säkert till många av er, med inbjudningar till samråd, workshops, diskussioner om hur identifierar vi den typ av saker som vi ska göra. Det kan ju handla om standarder för någonting, det kan handla om att man behöver få bättre API-er mot Skolverkets information. Och överhuvudtaget, hur ser informationsflödena egentligen ut, och vet vi det? Hur många gånger rapporterar en lärare in samma uppgifter i två olika system till exempel, eller tre kanske ibland? Det finns en massa sådana frågor där vi behöver mer kunskap för att kunna göra rätt saker. En drivkraft för övrigt för det här med digitaliseringen, och som kommer att ställa krav på förändringstakten ute hos er, är ju de nationella digitala proven. Där har vi fortfarande inte fått slutliga uppdraget till Skolverket, om inte det har hänt alldeles nyligen. Det har det inte, va? Vi väntar ju alltså på att få ett konkret uppdrag där som talar om enligt vilken tidsplan vi ska jobba. I utredningen som vi utredde här så var det ju att alla nationella prov skulle vara digitala 2022. Men i och med att vi inte har fått det slutliga uppdraget än, så vet vi ju inte riktigt om vi kommer att hinna med det. Men det ställer ju krav på bland annat den infrastruktur som man som kommun tillhandahåller i skolorna. Och då är det alla prov 2022, då kommer det komma flera stycken tidigare då som man ska vara med på. Ibland så har vi reagerat på att det här med programmering har ju då blivit en stora fråga när det gäller de förändringar som har kommit. Och väldigt många efterfrågar naturligtvis kunskap, kompetensutveckling inom området programmering. Men jag tycker att det är viktigt att slå fast att de styrdokumentsförändringar som regeringen beslutade om, där är det här med programmering bara en mindre del. Den är visserligen väldigt påtaglig för speciellt matematik och tekniklärare, men i övrigt så utgår ju styrdokumentsförändringarna från att vi har lagt fyra aspekter på det här med digital kompetens, och det är den viktiga förändringen, och det är någonting som berör hela skolan. Det första är ju att eleverna ska utveckla en förståelse för hur digitaliseringen påverkar individer och samhälle. Och det kan man se då i de här nya styrdokumenten, hur det så att säga går från det individuella perspektivet med de små barnen och upp till ett mer samhälleligt perspektiv när man kommer högre upp i skolan i de olika årskurserna. Man ska kunna använda och förstå digital teknik, en annan aspekt då på det här med digital kompetens. Och då är vi lite mer i det här vardagliga användandet förstås, men att förstå tekniken är ju någonting mer än vi kanske tidigare har tänkt oss, att man ska kunna skriva och så också på dator. Men att förstå den digitala tekniken betyder ju faktiskt att vi måste tränga bakom. Vi måste förstå vad en algoritm gör när vi använder oss av appar eller så som använder sån teknik. Och det är en viktig del. Och sen måste man kunna förhålla sig till medier och information på ett kritiskt och ansvarsfullt sätt, som jag brukar säga. Och det här är ingen ny grej. Det är ingen ny grej för skolan ens i ett digitalt perspektiv. Skolan har alltid haft en uppgift om att lära till källkritik och motsvarande. Men det blir så väldigt påtagligt i den värld som vi lever i nu, och därför ställer det ju höga krav på skolans förmåga nu att anpassa sig till det. Och sen det som väl kanske är det mest nya, kan man säga, eller liksom där vi verkligen har försökt uttrycka det så tydligt som möjligt, det är att vi måste bli mer kreativa i skolan helt enkelt. Vi måste lära oss lösa problem på ett mycket
mer konkret sätt. Och det är ju där som det bland annat kan komma in möjligheter att använda programmering. Men det finns ju också andra sätt att använda digitala verktyg för att lösa problem. Och det ska man inte glömma bort. Lärarnas uppdrag är att förtydligas. Det ställer också höga krav på att förändra. Lärarna ska organisera och genomföra arbetet så att eleven får använda digitala verktyg på ett sätt som främjar kunskapsutveckling. Alltså det är inte vissa lärare ska eller några lärare ska, utan det som står i läroplanen är att lärare ska. Och det gäller det för idrottsläraren, för hemkunskapsläraren, för vilken lärare ni än väljer. Och det tror jag är ett väldigt starkt, stort krav på er som huvudmän eller som representant för huvudmän eller andra då, att liksom få det att genomsyra skolan. Rektor har också fått nytt förtydligat uppdrag, och då är det här med delakultur och det vi brukar kalla kollegialt lärande har vi nu skrivit in i läroplanen. Så det är heller inte längre någonting som är valbart, någonting som man kan fundera på, ja, ska vi jobba på det viset hos oss eller inte? Utan det är det som rektor är ansvarig för att se till att det faktiskt kommer att ske. Sen har vi ju då som alltid ambitionen att stötta detta, och vi tar fram en massa insatser som vi sätter under rubriken implementeringsinsatser. Och det är vårt sätt att elda på, att se hur ni ska få stöd på vägen. Så det har kommit redan diskussionsunderlag, kommentarsmaterial. Det kommer en radda serier med konferenser nu. Matematik- och tekniklärare har fulltecknade konferenser nu under de närmaste månaderna. Kommer mera allmänt inriktade konferenser mot grundskola och gymnasieskola senare i höst. Fem är aviserade som det går att anmäla sig till. Det kommer att komma fler senare, och så planerar vi naturligtvis för våren. Material tas fram av alla möjliga slag som det går att ta del av. Våra kompetensutvecklingsinsatser är för närvarande klart de här fyra. Tror jag. Kritiskt användande av nätet, leda och lära i tekniktäta klassrum, digitalt berättande och säker användning av nätet. Det som sen är på gång, nu ska vi se. Ja. Ni hittar allt sånt där material på lärportalen. Så om ni inte redan har sett till att alla lärare har tillgång till den adressen, ska jag säga då, se till att de får det. Vi tar fram material för förskolan på motsvarande sätt. Det kommer utbildning när det gäller programmering. En som är klar ganska snart är om programmering, som är en webbkurs, mockorienterad. Den är till för alla lärare i skolan, eller alla som är verksamma i skolan kan man väl säga, framförallt lärare. Och sen så kör vi redan nu då en mängd aktiviteter som är riktade mot matematik- och tekniklärare. Det kommer att komma moduler, en del av de gamla modulerna i matematiklyftet fräschas upp och inkluderar, där man inkluderar programmering, och sen finns det nu igång ett antal universitet som ger 7,5 poängs kurser i programmering som man också kan dela på. Leda digitalisering är ett annat sånt område som vi har sett som otroligt centralt för att få den här farten, få upp takten. Det måste ledas lokalt. Det måste funka ihop från kommunledning ner till rektor och klassrum. Därför så finns det nu en modul som man kan använda för den typen av människor, skolledare, politiker och annat sånt där som vi har tagit fram och som finns, ja, den finns tillgänglig nu. Vi sysslar inte med ett IT-projekt, utan vi sysslar med ett förändringsprojekt, och det är väl med det jag vill avsluta. Tack så mycket, Peter. Jag ska göra en övning med er. Sen ska vi ha en paneldebatt som du också är med, och då kommer jag att ställa lite följdfrågor då. Tack för det. Tack. Så ett ögonblick.
Yes. Jag tänker vi gör en till, om ni kan ta fram era telefoner. Gör en till liten övning och jag tänker vi behöver lite input. För efter kaffet och fikat här, då ska vi ha två paneldiskussioner. En på nationell nivå, då blir det SKL, Skolverket, någon från Botkyrka, från Internetstiftelsen. Och då behöver vi lite input från er. Vad tycker ni är de stora grejerna för att öka förändringshastigheten? Och då tänker jag att de som är med i panelen får förhålla sig till det ni säger sedan. Okej? Så att gör detta, skriv det från hjärtat. Och sen tar vi lite kaffe och då ses vi ändå om 20 minuter. Okej? Tack så mycket.